Hallå där allesammans! Tjena. Välkomna till en ny film. Idag så blir det unboxing. Vi har fått hem ett stort paket. Som är väldigt stort. Ska vi gå och titta på det? Ja. Ska ni hänga med här? Vad kan detta vara? Ni som har följt med oss, ni vet exakt vad vi har velat ha länge. Avslöjar detta någonting kanske? Avslöjar detta kanske någonting? Vi lyfter upp och kollar. Jävlar vad de har vassa kanterna. Ja, jag känner det. Där! Ja, vet inte riktigt hur mycket ni ser. Vad fan sen är kameran någonstans? Där har vi den. Vet inte riktigt hur mycket ni ser, men här har vi lyften i alla fall. Som vi har väntat på ett par månader. Lyfter 3 ton, perfekt. Ja. Men alltså den var jäkligt nice. Ja, fint. Den ser jävligt bra ut. Ja. Den har kopplingar. Men du behöver inte berätta var den kommer ifrån, för att den har jag ju betalat. Det är ingen sponsering, vad heter det? Sponsorering. Det är ingen betald marknadsföring i det här klippet heller. Nej. Detta är kött för hedliga pengar, svarta Det pengar. kommer från verktygsboden i alla fall. Då skulle du inte säga vad det kommer från precis. Ser de det är en pela. Så har vi av de här livbältena. Och Då har vi ju kommandocentralen. det är drömmen. Det är pojkdrömmen att ha en sån här i sitt garage. Det är den riktiga pojkdrömmen. Men det funkar inte. Jag har inte kopplat in den. Aha. Men du, kolla här. Har jag en hela säkerhetsnyckel. Har du den? Nej, den ligger kanske här idag. Nej. Den sitter inte här bakom då. Eller om den är under eller ej. Den hänger kanske här inne. Nej. Ja, vi hittade ju inte nyckeln. Först, men det har vi gjort nu. Ja. Låset var inte låst till denna. Så nyckeln hängde på den kabeln. Ja, så man öppnade denna inifrån så låg det här. Men ja. Så är det. koppla in lite här nu. Har vi en annan förberett så att det är dessa. Här är till strömmen. Vanlig 230. Så För er som undrar så är Robin utbildad. Så han får lov att göra detta. ja. Vi följer alla direktiv. Det gör vi. Så nu ska vi skruva på den där. Om den vill. Ja. Där tog den. Och så är det 19. Så ska vi se här. Så. till. Det bör räcka.
Och vi fick ringa ut en eljour som fick komma och koppla den. För det får man inte lov att göra själv, har jag hört. Ja, det skulle medfölja en, men det gjorde det inte. Så eljouren kom med och lämnade den. En begagnad också. Men Ja, visst. det gör väl ingenting. 16 000 kostade det. Plus moms. Snart dyrare än vad liften är. Men det var skattefritt i alla fall. Ja. Och sen denna. Ja, var den väck. Hörde den rätt klangen i den. Ja. Och så antar jag då 4. Så jag går till 4 och sen så står det någonting annat på denna förmodligen. 5 kanske. Ja, 5 där, den ska vi gå till 5 då. Och de andra ska vi gå till de andra då. Men vi gör det. Vi kopplar 4 på 4. Ska se här, där har vi 4. Men den rätte klangen. Den rätte klangen i sången det. Och in och supporta oss nu verkligen. För nu det behöver vi nu, eller hur säger Robin? Ja. Det behöver vi. Så. Och så 5. Swish-nummer finns i beskrivningen. Nej. Sådär ja, nu har vi gjort en liten snabbstäd. Plockat i ordning lite här runt om. Lyften är nu för stor här. Ja, precis. Här ska det ändras om sen så att den lär väl stå mer så ju. Men ja. Så länge istället. Ja. Ska vi ta allting inkopplat nu förutom strömsladden så det är väl på med lite olja. Ja. Och nu sa att det skulle gå på cirka 6 liter olja. Så vi får börja med 5 och så. Jag har redan en tratt här. Du som Martina förbereder. Ja. Vi får prova den där då. Ja. Nu vet inte jag alls vad vi har för säkring här faktiskt, helt ärligt. Men annars har jag, skulle inte detta gå, för jag tror den är ganska krävande. Skulle inte det gå, då har jag en övergång från 220 till 3-fas. Men där tändes ju någonting. Det är bara till prova upp den. Det lät okej. Men det blinkar då. Och sen så tryck på den lock. Och där gick den in, så nu är den låst. Ja. Så då fungerar den och den sensorspärrgivaren eller vad det heter, den fungerar med. Den löste jag ut den perfekt. Magnetbrytare, den kan man ju ändra om man vill, om man har. Nu har vi taket så jag kan hissa en bil, alltså fullhöjden denna som den är. Ja. Men vill man då att, har man då lägre takhöjd så kan man hissa så högt som det går till takhöjden om man säger. Så kan man justera denna, flytta den. Vet jag. Det är perfekt ju. Kan vi göra. Vad är det som ditt förra garage i huset som du bodde i? Ja, där var inte mer än 240. Ja, något sånt där. Det var typ vanligt standard inomhus nästan. Så det hade inte gått med denna, men då kunde man ju tagit och justerat mikrobrytaren, eller vad den heter. Magnetbrytaren. Ja. Ja. Kan inte göra. Men ska vi ta och köra den upp och ner några gånger? Och Alltså jättelångt det är sänka nu utan någon vikt på. Man måste hissa, då måste man alltså hissa för att släppa spärren. Ja. Alltså jag tycker liften är porrig. Jag gillar färgerna. Ja. Men sen så ska man ha, ska se här nu så man tänker rätt. Ja, det gör man va. Så motorn på bilen kommer på rätt håll, för liften kan stå bak och fram också. Ja. Ja, det ser man här. Här är kolvarna. Ja, precis. Motorn sitter ju fram så detta blir rätt håll. Ja.
Precis. Och sen precis innan där skulle du trycka på den var det väl? Ja, den bryter nu. Ja. Jag bröt den där. Trycker vi på den. Och där går den ner. Så nu vill jag testa. Gör det. Robin provställer sig. Väldigt snabbt upp. Robin. Ja. Nu var det att trycka den i lock. Ja, så trycker man en lock så sjunker den tills den lägger sig av spärrarna som är där. Ja. Och där är den här. Mm. Allting. Ja, blött. Eller du har spilt där kanske. Ja, kanske. Ja. Och sen nu var det jag skulle trycka på Hissa. hissa. Och sen Sänk. Så lyfter den spärrarna och sänker. Och bilen inne. Har jag inte kört på helt bra. Men vi provar. Då kör vi upp. Bilen uppe lite, ska man känna hur man tycker att den står. Den ska ju stå stabilt ju. ja då. Och jag tycker det är synd att klaga. Ja. Där ska jag faktiskt börja ha ett väldigt stort... alltså jag har varit med om lyftar som inte alls är så stabila. Det är bra cred. Och detta är också, detta kan jag kommentera säga också. Denna liften, den har inte vi spänt fast ner. För den behövs, du behöver inte spänna fast den är flyttbar. Så att den är verkligen stabil. Ja, den topplägen har inte jag slått i spärren. Jag ska sänka igen. Nej, perfekt. Det är helt perfekt. Ja. Då kan man ju vara här under och greja med. Utan problem. Utan problem. Det är helt perfekt. Ja. Allting. Skulle jag ha lite högre lyftkuddar för golvet och tagit med så högt. De kan från Biltema man kanske är lite hårdare. Eller högre. Ja, kanske. Nej, så... Detta kan bli bra. Ja. Det kan bli riktigt bra. Kan bli jäkligt bra detta. Jag tyckte jag hörde en bil. Jag ska gå och kolla här nu bara. Ja, Fidde skulle gå och kolla vem det var som kom med bilen alltså. Vistas sig under lyften. Men alltså detta är helt perfekt. Lagom höjd och allting. Om man ska greja med bromsar och sånt. Det är bara problemet att man skulle ha haft någon liten pall som jag inte har köpt än. Men det kommer väl också med tiden. Men hallå Robin, Ja men Gun. är du här själv? Ja, fan Fidde åkte iväg med någon Ja, tror fan vad jag. bra du är själv. Jag har köpt ett paket till dig. Ja, det var snällt. Ja. Nu snackar vi. Kommer Gun här med en pall. Har du fått upp ellyften nu? Ja, det syns väl kanske. Jo. Ja. Jo. Gun för fan, jag har ju sagt till dig att du inte kan komma hit bara sådär. Ja men du, det gör ingenting. Kan du inte hoppa upp med mig här? Så kan du få vara med mig. Jag är som en... Jag kan hoppa i soffan, ja. Nej, det Jag är som nej, ett nej. helt nöjesfält. Jo, det kan jag tro. Det syns på håret. Jo. Håll om mig. Nej, Håll om nej mig. Gun, gå. Jag kommer. Gå. Ja. Nej, det gömmer sig under bilen. Ja. Robin, Gå nu Gun. jag kommer sen. Ja, Hej då. hej hej. Hej. Jävla knäppkärring. Nej, men det var ju snällt att du kom med en pall i alla fall.
Det är perfekt. Det är det jag vill ha ju. Har du fått en pall? Ja. Var fan kom den ifrån? Någon jävla... Den var ju inte här innan. Nej, det var någon jävla knäpp brud som kommer. Så vi kan väl klippa in när vi har satt ihop pallen. Nej men alltså jag undrar, var har du fått pallen ifrån? Ja, det är någon här som kommer den. Något mongo. Är det något mongo? Ja. Kota Gun kan springande med en pall. Kota Gun. Ja, visst. Hon är ju bara en tv-film. Jag kan säga skåta. Ja, Ja, tack så mycket Kota Gun. det var snällt. Ja. Är det inte hon som pratar så jävla roligt? Ja. Ja, det var. Jag kör hus. Åkte den. Tror hon att hon ska få en swish eller någonting på denna eller någonting annat? Nej, du betalar väl en natura till henne, det förstår väl jag också. Nej. Jo då. En pervers är du. Ja. Nej, men vi tar klipp här lite så får vi montera ihop detta. Gör det. Det var ju någon som hette Gun som var här och lämnade ett paket. Ja. Perfekt pall. Jag har grejer med bromsar. Jag sänker lite, det är in under bilen lite lätt. Om man ska greja med någonting här. Ja. Eller om man ska byta släpvagnskontakten. Ja. Helt perfekt. Den tackar vi mycket för. Men vi måste ju göra en viktkoll på den. På pallen? Ja. Nej. Det var skönt att det var som runt hela. Ja. Nej fan, det gick sönder. Nej. Ja, men detta är perfekt. Jag sa det till Robin här nu innan. XC70 ska ju rekas, rekondas nu. För nu är all salt och all grus bortsopat. Jag vet inte hur det ser ut med dina bilar. Du lackförseglade ju V50. Ja, det har blivit rätt så bra fortfarande faktiskt. Ja. Men XC70 ska i alla fall göras. Och då är ju detta perfekt. Att bara... Så här vid. Sitter de maskinen. Och bara kör. Mm. Det är ju så gud. Alltså den var ju väldigt lätt att köra. Ja. För var biltema. Vad kostar den? 350 spänn? 400. 400? Ja. Nej. Jag ska bara spänna fast hjulen på den också. Jag kände det. För hjulen är inte redan spända. Nej, så... Ja, och sen också det att man kan lägga grejer på det. Ja, det är perfekt. Eller fotstöd. Ja. Men ja. Nu har ni fått se detta i alla fall. Jag hoppas verkligen ni gillar detta nu. Alltså jag vill... Jag vill ha 15 upp... Nej, jag vill ha 10 tummar upp. Ska vi säga det, Robin? Ja, det kan vi ha. 10 tummar upp vill jag ha på detta klippet, minst. I sådana fall så klippet som kommer, filmen som kommer efter denna, det kommer vara någonting utöver det andra. Som ni inte har sett tidigare på kanalen. Mm. Det tycker jag vi kör på. Men som sagt, gilla, dela, sprid. Och ja, bara kötta. Men ja, vi tackar för detta. Ja. Kärlek och respekt till er alla. Over. En burnout.